I den bästa av världar bör genomförandet av ett projekt från försäljning till leverans av färdigt hus ske utan förseningar och överraskningar. Tyvärr är det inte så verkligheten ser ut, eller hur? Ändringar och oförutsedda problem uppstår längs med hela processen, vilket gör att den planerade vägen inte alltid är så lätt att följa. Det är just därför vi har skapat Vertex BD, den mest avancerade byggdesignmjukvaran för stål- och träkonstruktion. Vår teknologi genererar automatiskt arkitektoniska och strukturella ritningsunderlag, materialrapporter och tillverkningsdata. Allt detta från en och samma 3D-modell. När det är dags att gå vidare till tillverkningsfasen skapar Vertex BD automatiskt den data som är nödvändig för din tillverkningsutrustning. Alla dessa element tillsammans skapar en total sammanhängande design- och tillverkningsprocess där husköparnas ändringsförfrågningar automatiskt ändras på alla ritningar, rapporter, tillverkningsunderlag och tillverkningsutrustningar. På det viset kommer ni att spara väldigt mycket tid i hela design- och tillverkningsprocessen samt eliminera typiska manuella misstag och öka produktiviteten. Registrera dig idag för en kostnadsfri provlicens. Samtidigt ansluter du dig till tusentals husproducenter som redan är igång tillsammans med oss på Vertex.